Hej och välkomna till en ny video på kanalen. Idag så ska ni få hänga med mig på gymmet igen, eftersom att det var länge sedan. Idag så tänkte jag visa er mina 10 effektiva rumpövningar, ifall ni vill att rumpan ska växa typ. Så yes, jag kommer bara filma och sen kommer jag lägga in min röst där jag säger hur många övningar jag gör och sånt där. För jag kommer bara köra som att jag kör ett vanligt pass. Jag hoppas att allt är bra med er, för med mig är det bra. Jag är fortfarande sjuk, men det gör inget. Och jag har fått värsta finnen här, men det gör inget. Jag ska inte klaga. Det finns folk som har det värre. Så nu tänkte jag köra igång den här videon. Här så gör jag hoppande squats. Först så hoppar jag ut med benen och sen hoppar jag in med benen. Vilket gör att man tränar utsidan på rumpan och även insidan. Sen så upprepar jag övningen 3x10 som jag kommer göra resten av passet. Sen ska vi upprepa den här övningen 3 gånger, alltså 10x3. Så yes, jag tar alltid de lägsta vikterna först och sen den högsta i mitten, för att varje upprepning ska vara lika jobbigt som den är i mitten, alltså då man tar den högsta vikten. Så då kör vi med den högsta vikten. 10 gånger alltså.
Nu ska vi göra det här. Så. Så. Okej, så blir det. 1, 2, 3.
för att alltid pumpa musklerna, så gör jag alltid en övning efteråt. Och så upprepar jag den lika mycket som jag gör i kraven. Så jag vet inte vad den här övningen heter, men om ni vet så kan ni kommentera. Där man korsar sina ben så här. Det var länge sedan, oj, fräscht. Det var länge sedan jag gjorde en sån här video. Så jag hoppas att, eller alltså ifall ni vill se mer träningsvideos, ni inte bara tränar min lilla rumpa, så kan ni gärna skriva vad för träningsvideos ni vill se. Kanske mage, armar, bröst, jag tränar inte bröst, men rygg eller någonting. För det är även, det är kul att se lite variation om ni förstår. Så yes. Alltså tjejer, ifall ni vill döda era rumpa, missbruka den här maskinen. För att jag lovar er, det är rumpa som vi ser efter. Men den dödar, det är därför jag avslutar min här. För att den gör så, den gör så ont. Så då kör jag, okej? 10 gånger till som alltid, och försök alltid gå uppe i sig själv, eller alltså gå uppe. När du gör så ska man alltid gå uppe ett tag, för då arbetar musklerna mer. Så då kör jag. Just nu har jag bara 30 kilo, så då lägger jag till ännu en vikt för att göra det jobbigare. Så det gör vi.